Första uppgiften så har vi en sexhörning och vi har två linjer här som delar mitt itu. Och då är frågan hur stor del av sexhörningen är skuggad. Kan man göra på flera sätt. Jag skulle säga att jag gör så här. Den blir bra. Och så drar vi alla linjer här. Så kan vi dra. Så. Och så har jag dragit mitt över här också. Så. Och så. Och då ser vi att 1, 2, 3, 4, 5 stycken är skuggade. Oj, blått blev det. Jag tror vi kör på svart. Fem av 1, 2, 3, 4, 5, 6, 12. Klart.